Tjenare och välkommen tillbaka till kanalen! Superkul att du är med och tittar. Och är du ny här och inte har tryckt på knappen prenumerera, så gör det med en gång så du inte glömmer det, så du inte missar nästa gång som det händer någonting kul här på kanalen eller trädgården eller vad nu kan hända för någonting. Glöm inte det, tryck på knappen prenumerera. Sist gång så gjorde vi en liten upprensning på och klippte häck och beskar träd och liknande, och så sa jag även att gräsmattan skulle få sig en riktig omgång nu när den har varit så eftersatt efter semester, då jag inte haft tid, eller ja, det har inte blivit helt enkelt. Det är igen fruktansvärt, men nu står vi här i solsken och tänker att idag ska vi ta oss an gräsmattan. Just den här som är bakom här. Den här gräsmattan ska vi fixa ordning idag. Den har blivit, ja, det har inte blivit klippt på jättemånga veckor. Dels så har jag varit iväg på semester, jobb, och sen har det varit så varmt så att det liksom inte varit någon större idé att hålla på och klippa och stressa gräset. Det har varit supervarmt, så jag har lika gärna låtit den vara. Alltså att den får frodas i sin egen höjd. Men det har kommit upp lite grejer, typ klöver. Vi kan kolla här. Jag har fått upp klöver. Det är lite öar, lite varstans med klöver. Jag har fått lite runda ringar av annan kvalitet av gräs. Och sen är det ett stråk här som är en annan färg på. Den är lite ljusare. Här borta är det lite grön gräsmattare. Och sen är det lite mer ljus här. Och sen är det lite mer grön här. Och det finns ju lite grann alternativ. Men det är ju lite grejer man kan göra nu för att det ska få det här att bli bra igen. Eller ja. Frågan är så här. Varför har jag fått sån här ojämn gräsmatta? Alltså nu har vi fått klöver, vi har fått den här annan färg på gräsmattan här, och ja, lite grann, det är inte i ordning helt enkelt. Så jag tänker att vi diskuterar det, eller vi snackar om det sen. Vad som krävs nu för att få ordning på det här. Varför trivs inte gräset? Varför trivs allt annat då? Varför kommer det upp sånt här grejer? Ja, men vi ska snacka om det sen. Men jag tänker först av allt så ska vi göra någonting jävligt kul, och det är att klippa gräset. Och eftersom det är så här högt, jag ska se här. Här nere är det skönt. Oj, vad varmt det var på marken. Det är ju ganska högt faktiskt. Men se här på topparna att den har inte blivit klippt på jättelänge. De är spetsiga toppar, inte klippt gräset på jättelänge. Då växer de upp och har helt enkelt blivit återhämtade. Då kan man se spetsiga toppar. Jag tänkte precis höra om det moskade. Ja, skitsamma. Det kanske kommer regn sen. Jag hoppas vi hinner att klippa gräset innan det kommer. Oj, här var det en sten. Så vi provar och kör med äleten. Den står där borta redo. Och den här första svängen som man kan köra över nu, så kommer jag ha det lite högre. Kanske på en 3-4 centimeter. Så vi får ta av toppen, så kanske får vi se helt enkelt hur det ser ut, om vi ska sänka ännu mer eller om det räcker med den här klippningen som görs nu. Så att vi kör på.
Helvete vad det är varmt idag. Jag får ta en liten paus här halvvägs in i klipperiet här. Får man sitta här och njuta lite av gräset. När man sitter här på gräsmattan och uppäten av jävla blindningar som är över fan överallt. Jävlar, så kom hit sätter och ska döda dig din jävel. Nej, då blir du fan rädd va? Ja. Nu kan jag fan berätta när vi var semester nu va. Då vi körde upp till Kiruna. Ja, då tog vi 45an hela vägen upp till Kiruna. Och jag kan säga att 45an trodde man fan var en rolig väg. Men det är jävla mig trökaste väg jag någonsin har kört på. Fy fan vad jävla mycket skog vi har i Sverige. Jävla satan. Jag tror jag fan tog den. I alla fall 45an. Det är en jävla väg. Fy fan vet du. Det är från Uddevalla hela vägen upp till Kiruna. 45an. Om man tryckte man har sett skog någonstans. Då har du fan inte åkt den vägen. För det var jävla med mycket skog alltså. Det var ta med fasken överallt. Det var bara gran, gran och gran. Och någon enskild liten tall. Och sen var det gran igen. Gran. Och sen kom man till Kiruna. Ja, passerat alla städer och hela vägen upp där. 45an bara tjosa. Hela vägen upp. Ja, vi tog några pauser med husvagnen. Men ändå, jävlar med skog alltså. Och så kom vi upp till Kiruna. Och så campade vi på den här Ripan heter det där uppe. En camping i Kiruna. Och jag tyckte det var lite roligt. För när vi var där uppe så ställde vi oss på en plats. Vi fick ju inte välja plats själv utan man gick in på receptionen där och så sa de bara den här platsen får. Så då tog man ju sin husvagn och så åkte man till den här platsen. Och så tittade man och sa jäklar, här var det inte många svenskar alltså. Det var ju bara norsk allting här. Och så åkte vi iväg och tittade lite i stan där. Och när vi kom tillbaka så var det en husvagn bredvid. Och det var en norsk då. Och ja, det kom små barn ut där. Ja, och små tallefjantar vet du. Och så sa de så här. Pappa, det är svenska bredvid. Det var som fan som vi var exotiska. Ja, det var exotiskt att se en svensk på den campingen. Det förstod man ju när hon sprang runt där och sa pappa. Det ser du, det är svensk bredvid va. Ja, det var lite intressant faktiskt. Men jag tänkte det, fan vi är ju i Sverige liksom. Så att vad fan ska det inte så jävla svårt. Det är väl vi som ska vara här. Eller ja, klart alla kan ju vara där. Men att det ska vara så exotisk. Ja, man kände sig som en liten trofé där va. Och sen så körde vi hela jäkla E10, E11 och det var E4. Det var då hela jäkla östkusten. Hela vägen ner igenom där till Höga Kustenbron och sen tog vi kort och sen åkte vi Idre och så stannade vi där och sen åkte vi hem. Fan, det var 120 mil på en dag. Ja, så det blir några bil. Men det var kul att se Sverige. Men nu är vi tillbaka till västkusten och klipper gräsmatta då. Med blindningar. Ja, i alla fall. Halva gräsmattan är klippt. Och som, ja, nu har jag bara den här cylinderklipparen. Så att då får jag klippa 2 gånger. Jag får klippa en gång dit och så samma spår då tillbaka, samma sträcka. Bara för att gräset är så pass högt och det lägger sig ner och då hinner inte klipparen och klippa av allting. Så då får man klippa 2 gånger. Alltså en dubbelklippning. Men alltså så jävla illa ser det inte ut faktiskt. Den ser riktigt bättre när den är klippt. I alla fall. Ja, jag vet. Ja, jag vet att du vill komma ner här till mig. Ja, jag vet det. Jag slänger bort telefonen där. Jag vet det. Ja. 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 Även solen har sina fläckar. Hoppar vi ner lite då. Här ska vi se. Oj. Jösses. Idag går det bra.
stanna. Så. Ja, och så ett högt grässtrå. Jösses. Det var varmare här nere. I alla fall. Klippt. Och jag har klippt av ungefär hälften av gräsets längd. Och det är ganska bra, för nu är det fortfarande grönt här på toppen av grässtråna. Hade man klippt av ännu mer. Vi kan ju ta upp en liten bit här. Får man göra det i etapper. Så här ska vi se. Ja, jag hittar något som kanske är bra att visa. Kom igen nu. Hjälp. Så, här kan vi se. Här har vi alltså ett grässtrå i sin fulla prakt. Och här ser vi kronan som är grön, och där ser man också att den grenar sig väldigt mycket, så att ett grässtrå kan ju bli ganska så brett i toppen. Här har vi då kronan, och här nere har vi då alltså botten, och det här är ju gammalt gräs som man sitter här. Gamla grässtrån som har dött och blivit förnyat, så kommer nya hela tiden, och så tills vidare så kommer de här också då bli likadana, bruna, och så kommer det nya och nya och nya hela vägen upp. Och när man nu klipper av gräset så ska man ju försöka att bevara kronan om det går. Ibland så får man klippa ner hit. Ja. Och det som händer då är att då blir gräsmattan brun istället. Nu är den ju grön och fin och alla grässtrån ser ut så här. Och sen tar man och klipper av de här. Så. Då ser man, oj då, nu blir det ju lite grönt och lite brunt här. Så då blir ju gräsmattan lite mer brun. Och om man ska vilja ha det på det här sättet så skulle jag rekommendera att man klipper ännu mer. Alltså den här höjden vill jag ha sen. Den här vill jag ha. Då klipper jag ner ytterligare. Typ så då. Ni förstår vad jag menar. Men då klipper man lite längre ner. Och sen så kan man släppa upp gräset igen. Så får man ju en ny fräsch krona. Grön krona här uppe ovanför det bruna. Så det är ett tips man kan göra om man ska sänka sin gräsmattas höjd, klipphöjden. Den här gången tänker jag att jag bevarar den här höjden faktiskt. Det är lite högt, ja, det kan jag säga för min standard. Men just idag så tror jag nog att vi nöjer oss med den här klipphöjden. Så kan jag hellre ta ner den lite senare. Ja, det skulle jag nog gärna vilja göra. Det finns mycket där. Och då finns det ju lite mer arbete att göra också, klart. Ja. Visst är det härligt, va? Det är klippt. Oklippt. Ja, det är ju bara att köra på helt enkelt. Va? Då var det klart med klippningen av gräsmattan, och det är ju faktiskt i senaste laget, eller i tur med tiden, eller vad man kan kalla det för. Här kommer regnet. Här borta är det någonting som är väldigt mörkt som kommer hitåt, och även här över. Men det gör ingenting, för att klippningen är ju klar. Och jag tyckte faktiskt det blev ganska så bra. Det blev jämnt och fint.
Vi skulle prata lite om det här med vad som har hänt här. Ja, jag har fått lite ogräs, lite klöver. Och det är inte helt ovanligt att man får klöver i gräsmattan. Och sen har jag har de här ringarna som är i gräsmattan. Och sen har vi den här nyansskillnaden här. Det här är lite grönare och här är det lite ljusare och här är det lite grönare igen. Och vi kan börja med den här då. Varför har jag fått det? Jo, vi har ifrån den här änden av gräsmattan hela vägen bort till den brunnen där har vi grävt en schakt för VA, vatten och avlopp. Och då schaktade jag ur, här grävde upp allting, la ner rör och sen så ska man ju tillbaka med material. Och det är väldigt sällan att man får det precis likadant som omgivningen när man lägger tillbaka material. Det kan vara det här med att det packas för hårt eller packas för löst. Ja, helt enkelt så blir det ju en skillnad. Och det är egentligen det som är här nu. Jag kan tänka mig att den är lite väl hård. Alltså kanske inte första centimetrarna utan det som är nedanför. Jag grävde ner ungefär 1,5 meter där. För att lägga ner rörerna. Så att det kanske är lite för hårt packat. Och här blir det lätt torrt. Och det är därför inte gräset riktigt blir så grönt. För det torkar ur på något sätt. Så här har jag kämpat med i många år. Och kommer att kämpa med det resten av tiden som jag håller på här. Sen har vi en del ringar som är här. Och det kan ju faktiskt vara svampangrepp. Alternativt jag tror faktiskt på svamp. Och det kan ju i sin tur bero på vänta. Vi får inte säga i så lösningen ännu. Nej. Vi har ytterligare en grej till. Grovblad. Hur får man bukt med det? Ja. Den. Och så ska man klart få upp roten också. Enda sättet att få bort grovblad. Manuellt borttagning. Hur blir grovblad då om jag får ta över? Vi ska se om vi hade något ställe här som det har hänt. Här borta har jag mycket tätare gräsmatta. Här har den. Så här blir det med grovblad. Här. Den är alltså så jäkla kraftig i sin bladväxt. Så att den trycker alltså bort gräset. Så att ska man få bukt med det här alltså, så måste man manuellt. Nu ska man egentligen ha. Ja, det gick nog. Ja, titta. Hoho. Här var den med rot och allt. Och så kan vi göra så. Hopp. Ser du? Sån här yta har den liksom kvävt. Här kan det inte växa något gräs för det har ju bladen har varit. Så att man måste helt enkelt manuellt ta bort dem. Skittråkigt, men så är det. Ja. Återigen nu, vad är det som behövs för gräsmattan? Hur kan vi få det på ett bra sätt? Alltså, nu har vi liksom förutsättningar. Vi har förmodligen lite svampangrepp. Vi har ju klöver. Vi har den här delen av gräsmattan som inte riktigt vill ta sig. Och lite överallt så här. Och det kan vara så här att vi behöver ge gräsmattan näring. Näring behöver den ha. Näring. För ger man gräsmattan näring så blir den ju mer konkurrenskraftig mot det som är omgivningen. Sen tror jag nog också att jag ska tillföra lite mikroorganismer. Inte tillföra, men jag ska tillföra näringsämnen så att mikroorganismerna trivs. Och då i sin tur så stimulerar det gräset också. Och det finns ju i de flesta bra gödselmedlen så finns det stimulanser i. Står oftast på innehållsförteckningen.
Så det får man titta på lite noggrannare. Men den här gräsmattan behöver alltså näring. Så att vi springer upp och kollar på vad vi ska ha med för någonting. Idag kan vi använda den här manicken. Eller ja, det är alltså en sprayer som sprutar ut flytande medel, gödning, liknande. Den här manicken, sprayern, den byggde jag för några år sedan och konstruerade ihop. Och den har ju alltså 4 stycken utsprayer eller nozzles på den här bommen. Och så en kapacitet på 20 liter, batteridriven, och sen så kan man då ställa in hur mycket flöde man vill ha i varje, eller inte varje, men hur mycket flöde man vill ha ut, max eller minimum eller vad man vill ha. Och även då ett filter, ett förfilter till pumpen. Lite kul faktiskt. De finns ju också att köpa, men de är ju så satans dyra. Och jag kommer blanda en jäkligt kraftig dosering. Så att man verkligen får en rot väta, man säger så, och inte bara en toppning på bladen, utan jag vill att det ska liksom dränkas, och då behöver man ha ganska så mycket i tanken helt enkelt och spraya ut. Sen hoppas jag att Moder Natur sköter lite regn, eller så får vi köra med vattenspridlarna själva, eller bevattningssystemet. Först kommer jag att använda Green Master Liquid Spring and Summer. Jag kommer blanda kraftigt, så jag kommer ta 1 liter av den. Jävlar vad det kommer att regna snart. 1 liter. Dipp. En liten ner i tanken. Nej, det tar lite mer. Så. En skvätt till. Så, det var den. Tjaff iväg. Sen tänker jag också använda Turf Turf Complex. Och det är alltså en seaweed, alltså sjögräs, humic, alltså det är ju lite allt möjligt gött i den här. Och så är det mikroämnen som är i den här, så att vi drar alla i 1 liter av det här med. Det är inte så, den behövs. Ja, kom igen då. Japp. Jam. I med den. Magnesium. Det var inte mycket kvar, vi tar resten också. Det var ju ändå slut, så att ja. Så. Turf Complex var det. Straff. Sen kommer jag även lägga i lite ferrosol. Och det här är alltså flytande järn. Jag har en del kväve och en del järn i den, så att vi kör väl 1 liter av den också liksom. Det är väl ingenting att pjoka om. Järn gör ju så att gräset blir grönare. Alltså klorofyllen ökar ju på gräset när man tillför järn. Så då får man en lite mer hälsosammare gräsmatta, och den blir ju mer grön. Oj. Spiller bara lite. En liter av den med. Swish i med den.
med häxblandningen. Så, och så vatten. Ja, sen gäller det bara till att gå i samma takt och inte överlappa för mycket då när man vänder åt andra hållet helt enkelt. Smiling like that, I could never resist it. Så, nu är det fullt blås på. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it. Nå fan ska det här ut? How many times I wanna yell? 'Cause we could be so complete. Baby, I'll never want anyone new. I was on the bed and you undressed. Baby, when I pulled you in and touched Ja, and I knew the girl. då var det utlagt med den här boomsprayern. Ja, man kan väl säga att Moder Natur, hon vattnar ner detta nu helt enkelt. Ganska så kraftigt. Det var natur. Det är alltid kul ut att leka eller sjunga och hoppa i regnet. Tycker du inte? Ja, det är bara regn. Man kan ju bara byta om sen. Det var superkul att du var med. Det är superkul att du kollar och det är superkul att du gillar och kommenterar och trycker på den här jäkla knappen prenumerera. Du vet den knappen. Tryck på den. Så du inte missar nästa gång vad som händer där ute i trädgården i storm och blixtar och regn och grejer. Ja, det är en härlig dusch. Du, vi hörs av. Vi syns nästa video och sköt om dig. Ha det bra. Hej då.